Laudetur Jesus Kristus. Mina vänner, jag är just nu i Oskarström. Nej, Olofström. Hos fader Rafael i hans församling, helige Antonius församling. Och jag har träffat här för den första gången i mitt liv, det måste jag säga. Jättefin familj som sysslar med neokatekomenat. Kan ni först presentera er? Vilka ni är, vilka barn ni har? Och vad är egentligen neokatekomenat? Jag heter Hilario Urbano, är gift med Ruth Sastre. Vi kommer från Spanien. Vi är en familj från den neokatekomenala vandringen. Och som kom till mission till Sverige för 9 år sedan, 2008. Och vi är gifta sedan 2001, vi har 11 barn. Vi väntar på 11:e barnet som kommer. Och lite med neokatekomenat, alltså vad är det för grupp? Den neokatekomenala vandringen som påven har sagt är en vandring, en initiation för i kristna livet. Som Johannes Paulus den andre bekräftade med stadgarna för några år sedan. Att det är en vandring, en initiation som gäller till idag, till nutiden. Och det är det som vi gör i församlingar, att uppleva katekomenatet. Den ursprungliga katekomenat som var i kyrkan, det hände nu efter dopet. För att innan den katekomenatperiod hände innan man blev död. Nu det händer efter, för att vi är döpta när vi är barn. Och neokatekomenala vandringen, så det är för människor som var icke-troende alls och sen de döps, eller vad är meningen med det? Den neokatekomenala vandringen är för alla, det gäller för alla som påven sa. Men vi är kallade till de som är långt ifrån kyrkan. Det var Kiko Arguello som började den neokatekomenala vandringen, gjorde en erfarenhet bland de fattigaste i Madrid för 50 år sedan. Och den vandringen föddes bland de fattiga. Wow! De kan sitta med oss. Så det är att verksamheten som vi gör, det är till alla människor. Till de som är troende, som vill fördjupa i tro, eller för de som har ingen tro alls och vill gå in i tro, känna Kristus. Kan ni berätta lite grann hur ser ut er dag? Alltså vardag, till exempel måndag. Imorgon. Vad gör ni? Ja, vi börjar ganska tidigt. Vi är 6:30 ungefär. Min fru och jag bär laudes tillsammans och barnen äter frukost medan vi bär. Och sen de bäddar sängen, de förbereder lite grann huset och de går till de olika skolor. Jag jobbar som ledare i skolan, så jag går till skolan också. Och min fru stannar hemma med de yngsta. Det finns Samuel och Beatrice. Det är vår sista barnet som föddes i juli. En gåva. Och sen efter skolan, vi kommer tillbaka ungefär vid 3:30. Vi äter tillsammans lunch. Vi håller fortfarande spanska tiden. För att vi vill äta tillsammans i familjen. Så vi äter tillsammans, vi bär. Och sen på eftermiddagar, de gör sina läxor, vi hjälper dem, vi vilar lite självklart. Och sen om det finns katekes i församling, vi brukar ha perioder där vi förkunnar evangeliet till exempel, eller gör katekes för vuxna. Andra tillfällen vi har kommuniteterfirande med bröder och systrar. Det finns två kommuniteter här. Hur många ni är i två kommuniteter här i Olofström? Det är inte många, men i den första kommuniteten vi är 10 bröder och systrar och i den andra det finns 9. Så vi vandrar, och vandringen är att vi vandrar på så sätt att vi firar en gång i veckan, vi träffas för att fira Guds ord. Så vi väljer en gestalt från Bibeln eller en psalm eller firande som vi har, och vi arbetar med Guds ord. Sen på lördagar firar vi Eukaristi. Vi går med oss. Och en gång i månaden har vi konferens där kommuniteten kommer, där laudes tillsammans, äter tillsammans, tillbringar hela dagen tillsammans. Vi berättar erfarenheter enligt Guds verkan i vårt liv. Det är jättefint.
Och sista frågan, det som du har berättat förut till mig, men inte ni visste inte. Hur har ni träffats? Alltså, varför är ni här i Sverige? Ni blev utskickade eller ni valde det? Eller? Det är en bra fråga för att nej, vi valde ingenting. Det är samma som när Kristus sände ut lärjungarna till olika platser i att förkunna platserna där han skulle komma, säger Kristus i evangeliet. Vi var i en konvivens i San Baro i Italien med de ansvariga i den neokatekomenala vandringen. Och det fanns platser i hela världen. Så vi upptäckte i vår äktenskap att vi var villiga, vi var tacksamma till Gud i vårt liv för alla gåvor som vi har fått från honom. Vi är födda i katolska familjer med många syskon. Och Gud har verkat så mycket i vårt liv att vi är tacksamma. Och vi ville ge honom vårt liv. Så vi bestämde att komma till denna konvivens. Och det var i typ en lotto. Det fanns 2 korgar. En med namn och alla de som ville gå i missionen. Och en annan korg med platserna i världen. Och det fanns här i Olofström tidigare en präst i Alviero Bucco, som var prästen som fanns här, som behövde 2 familjer för att komma hit. För att det började en sån kommunitet här. Och för att stödja och hjälpa den kommunitet. Och det var på mål på att vår namn tog i Lariorod och en plats i världen, och det var Olofström i Sverige. Och de frågade oss om vi ville komma hit, och vi sa ja. Och här är vi. Och sen efter denna konvivens i Porto San Giorgio i Italien kom vi till Rom för att påven Benedictus, som var innan när vi skickade alla familjer som kom från den konvivens till missionen. Alla 200 familjer. Det var 200 familjer till hela världen. Så ni är här i Olofström 9 år? Hur många år? 9 år. 9 år. Vi kom i 2008. Så det var i 9 år. Men ser ni redan nu, om man kan säga så, frukter av er mission här? Du vet att ibland Gud tillåter inte att man ser frukterna för att inte bli... Annars skulle vi tro att det är vi som gör den, och det är Herrens verk. Ja, frukter, det finns självklart. Först och främst är vår familj. Frukten som vi ser i vår familj. När vi kom hit, vi hade 5 barn. Nu väntar vi på 11:e barnet. Så det är en fotbollslag. Det är nästan en fotbollslag. Men det är för oss, det är en frukt. För att jag känner mig, jag vet att jag är hur min karaktär, mina sinnen, att jag är mycket egoistisk, att jag tänker mycket på mig själv. Och att ha så många barn är inte ett verk som kommer ifrån mig, eller ifrån oss. Man brukar säga här i Sverige, hur duktiga ni är. Jag tänkte om ni verkligen känner oss. Så det är en Guds verk. Och sen man kan säga att så småningom att det finns folk som lyssnar. Det är inte på det sättet vi vill. För att vi vill framgång och att alla lyssnar på Guds ord och alla kommer till kyrkan. Men det är inte så. Så det viktigaste är att vara sant. Att kunna dö för de andra. Att vara ett ljus mitt i samhället. Jag vet att många gånger när vi går hit, vi promenerar med alla barn. Det finns många i Olofström som säger, kolla, den familj som har så många barn. Om vi kan visa med detta Kristus, det är att förkunna Kristus. Ibland under påsketiden vi går till torget och vi förkunnar evangeliet på torget, offentligt. Vi tar en mikrofon och vi tar en sång av barnen och vi förbereder och vi förkunnar evangeliet till Olofström. Det finns inte många som vill lyssna, men i alla fall vi förkunnar. Sen Gud vet vad är det som han vill. Jättefint. Tack så jättemycket för den här mötet eller träff. Så ni ser, mina vänner, alla kan bli heliga. Även från Spanien, även från olika länder. Det är Gud som bestämmer i själva verket. Det är han som gör och kollar våra livsvägar, hur ska vi gå. Så tack så jättemycket. Gud välsigna er och hjälpa er att växa i tro och på kärlek. Det är det. Vi ses sen. Hej då.